jättebra skriven. Men vi är inte intresserade. Det finns en hel del som behöver förändras. Hur många av er måste be era män om pengar? Du ska anställa en ung journalist. Det finns ett gammalt växthus här som du kan måla. Är du socialist eller är de bara snygga? Vad anser du om överkonsumtionen i västvärlden? Va? Redan klar. Hon hade inte så mycket att säga. Ja, nej, nu började du urarta fullständigt. Hon är i alla fall politiskt engagerad.